Tjena. Hej. Hej! Vilken skön frisk fläkt du är. Tack, tack. Detsamma. Vad heter du? Ida Gratte heter jag. Berätta lite grann om dig. Jag är 21 år gammal och jag kommer från Kalmar i Småland. Mm. Mina två stora intressen är musik och jämställdhet. Så att här har jag kokat ihop en låt som ni ska få höra. Mm. Som heter How to Treat a Lady. Ska jag köra? Ja. I am a woman, but you should never underestimate me. I'm a woman, don't judge, wait and see. If you don't treat me right, I'm gonna start a fight with you. But if you do me well, I'm gonna be under your spell tonight. Yeah, yeah. I hope you know how to treat a lady, 'cause you're so fine. I would love you to be mine. I hope you know how to treat a lady, 'cause then maybe I could be your baby. Yeah, maybe you could be my babe. I am a woman and I do whatever I please. I'm a woman, don't you dare force me down on my knees. Don't treat me right, I'm gonna start a fight with you. But if you do me well, I'm gonna be under your spell tonight. Yeah, yeah. I hope you know how to treat a lady, 'cause you're so fine. I would love you to be mine. I hope you know how to treat a lady, 'cause then maybe I could be your baby. Yeah, maybe you could be my baby. Faktiskt uppfriskande med någon som kommer in med en gitarr och liksom bara kör loss. Bra energi, bra uttryck. Jag menar, jag ser ett klart artisteri. Så ja, för mig är det bara ett ja. Solklart ja. Tusen tack. Ja, jag tycker till och med att det är ett superklart artisteri. Men jag blev så där, jag satt faktiskt och tänkte till en, varför tycker jag inte om sången, din sång just mer? Mm. För allt annat var så jävla på plats. När du började spela gitarr, när du började, så tänkte jag så, ta fram champagne och spruta. Nu har vi liksom, du bara... Jag är bara så här, men det är ju sången är inte på plats, vännen. Öva på med sången. Tack. Hej.